Hallå där, Astrid igen. Ja, Sara här faktiskt. Där är hon. Faktiskt. Det är två Sara här nu igen. Andra är Kari, men hon är inte här. Hon är i Albanien. Och så har jag inte Sara här som är Sara E. Och det är sovrummet. Jag ser inköpslista. Titta här om det är till med. Innan jag ser något om titeln så måste jag köra igång den här. Första är konserver. Senap. Titeln är... Där är borta är det. Det är senap. Konserver står på senap. Ja, senap, det har du. Tomatpuré. Lite tomatpuré. Jag köper det då. Ja, tror inte du behöver mer, men... Jag kan annars. Titta här att jag gör just nu faktiskt. Just nu, nu, att jag ska säga så här. Ska jag köpa en ny eller? Alltså det är 70% kvar. Ja. Så jag tycker inte du behöver köpa mer. Nej. Jag kan säga den här titeln är ju om det här att jag köper kistan nu att just. Pizza kit. Pizza, sa du det? Ja, pizza kit. Ni säger ha inte jag. Nej. Jag hade pizza sist. Då ska du anteckna att vi vill ha det då. Jag kan skriva upp det. Vi får se hur jag gör. Haha! Jag heter nudelsoppa. Nudelsoup. Du har bara en. Hur många ska du ha? Det räcker tre eller? Ja, tre räcker. Okej. Okay. Tre till eller? Ja, tre till, ja. Daj! Nudelsoup. Det passar mig nu att jag tittar ärligt att jag gör inköpslistan nu just. Ris. Pasta och ris och mos. Nej. Så har du en fin låda. Det passar mig att titta direkt kanske. Hur mycket ris brukar du äta? Nej, du hade en hel... Ja, nej men ris har du. Ja, det har jag gott om. Ja. Jag passar mig nu att jag tittar ärligt det här. Nu gör Victoria inköpslistan inför ett åk till ungefär så här typ. Nu ringer det här också. Jag får ta det snabbt. Yes. Innan jag fortsätter så ska jag bara säga till er att den här tiden är det jag har just. Som sa precis. Nu gör Victoria inköpslistan inför ett åk till Ike Kvantum och sen är så här. Så nu gör Victoria inköpslistan för att sen är så här Victoria gör inköpslistan inför att åka till och han sen nu så här så tänker du här. Nu gör Victoria inköpslistan för så här så tänker nu jag kan göra den här igen. Det här är det. Och då är jag inköpslistan igen. Och det här är vilka fyra faktiskt. Det här. Och det är nämligen. Först är matlåd spaghetti carbonara. Med mitt recept. Matlåd är Victorias recept. Karl Stroganoff med ris. Samma sak igen. Karl Stroganoff med ris. Soppa på burk. Sallad från affären. Ugnspannkaka. Matlåda. Ugnspannkaka. Victorias recept. Victorias recept, matlåda, Victorias recept, hemgjord pizza, matlåda, hemgjord pizza, fiskbullar och potatis är det som jag ska ha den här veckan som kommer. Men jag gör inköpsen så nu just. Titeln är om det jag tar med. Nu gör Victoria inköpslistan inför att åka och handla på Ike Kvantum i Lerum. Så ligger nära spetskolan typ ungefär så. Så här. Det var som jag säger nu just. Nästa gång är om det till och med. Om man till och med. Bara sån sak. Att jag är med i klubben. Just. Victoria är med i klubben. Så här. Victoria är inte med oss. Så nu. Victoria är med i klubben. Även hon spelar. Ungefär så. Men den här vloggen är inte det. Den här vloggen är av inköpslistan. Att jag gör det nu. Faktiskt. Victoria gör inköpslistan nu. Nu gör Victoria inköpslistan inför ett åk till Ike Kvantum i Lerum. Så här, ungefär så.
Vi tittar i alla fall, ja. Nu är vi tillbaka här. Ris har jag alldeles nyss. Ris hade vi, potatismos behöver vi köpa. Potatismos. Potatismos. Ris har vi. Vetemjöl. Var det inte någon mer kolhydrat? Va? Och så har du... Pasta, ris, mos. Pasta skulle vi kolla. Nu gör vi inköpslistan inför att åka och handla på i Quantum som ligger i Lerum. Missa den här vloggen. Du har spaghetti och snabbmakaroner. Mm. Vad är det för pasta? Är det den här? Jag tror det. Ligger inte någon mer. Och då har man sett snabbmakaron. Kan vi köpa någon pasta också då? Ja, kan vi göra. Ja. Det står ändå uppskrivet egentligen. vetemjöl. Ja, du har ungefär 1,5 kilo. Ett kilo. Det räcker kanske. Eller? Vad är det som ska bakas någonting? Det står bara det här på listan. Jag har precis bakat äppelpaj sist. Jag kan tacka igenom. Då får det vara. Ett kilo för en gång. Jag vill säga festen. Te, det kan jag kolla. För jag står ju närmast. Ja, bra. Jag har ju te i den här. Jag kan visa pappa en gång. Eller jag håller på med vloggen. Här, i den här har jag te nämligen. Där. I semester te. Så byter den klart. Men jag har te i den här. Och så har jag te här. Så det är gott och väl, så när det är slut så söper jag nytt. Och så har jag en med te på sig som också. Men sen till nästa vlogfesten. Om innebandyn att göra. Då har du oss det. Snabb kaffe. Det hade du massvis. Ursäkta att jag hade tyvärr på. Dipmix kan jag kolla. Jag har ganska mycket, va? Jag tror jag har ungefär 7 stycken. Jag har ungefär 7 stycken. Jag vet inte köpa det. Jag köper mitt hår och håller på. Det stör mig att klippa mig snart. Salt. Massor med salt. Jag har väldigt nu. 1, 2. Jag har 3, vad är det? Ja, 4. Jag har 4. Ja, det är det ju. Jag har 4. Jag vill inte köpa det. Nej. Det räcker. Gott och väl. Ja, jag tror du har saltat hår till. Jävla hår. Peppar. Förlåt, jag svärde där ett tag. Peppar, jag tar bort det där. Jag tar bort det där. Förlåt, jag sa det där. Så. Peppar har du gott om. Yes. Grönsaksbuljongtärning. Vad brukar du ha det? Mm. Ja, det kanske du behöver köpa. Eller vänta. Nej. Det är en massa buljonger här. Ursäkta, jag har hostat i allt. Jag satt halsen därför. Här har du en oöppnad grönsaksbuljong. Just det, gud. Du behöver inte. Är du okej? Okay? Ja då, jag satt halsen bara. Du hade te här också. Bara. Jag Vilma. Jag kan visa en i vloggen snabbt. Mm. Bra, du sa det. Här jag också ser på det. Jag Vilma. Tia Klaras gröna. En god kopp te. Där fick jag och Vilma faktiskt inköps, vad säger jag, idéa. Ja, hon säger man, innefritidspresent till mig. Det här är en av det som jag flyttade hit. Kebabsås. Det är inte gott att ha det i smoothie dock, men. Nej. Det är mindre gott. Kebabsås, det hade du gott om, men när går datumet ut? 23.01, så ja, du har kebabsås. Ja, jag har det. Du kommer till frukt och grönt avdelningen nu, eller? Ja. Ja. Frukt och grönt avdelning. Och det är det potatis, först, fast. Ja. Mycket. Hur många står det att det ska vara? Det står 4, men jag undrar hur många ja, det är. Ja, du har många. Du har typ 9, tror jag. Harry, du räcker inte garanterat. 1, 2, 3, 4.
Ursäkta, min hals är riktigt stycken av det. Fast vad säger du nu att jag är lite allergisk mot, det är därför jag har allergisk mot pollen, så ursäkta. Ska jag fortsätta? Ja. En styck liten påse bladspinat. Nej, det har du inte. Då köper jag det. Ja. Men då köper jag det. Det var fan på saken där. Det så här gör jag varje gång jag är inköpslista. Vlogg gör jag inte dock, men jag gör det. Det här gör jag utan vlogg ibland. Ja, men det är som jag fasar över. Jag fasar så inte så här. Jag gillar inte att dela eller hacka eller lägga i stipparna dock. Det var det värsta jag vet egentligen som, man ska, som jag vågar inte kolla på. Det är gul lök. Gul lök. Oj, du hade potatis här också. Vill visa dig vloggen? Där har vi potatis. Och där. Så du hade mer än fyra potatis kan man säga. Vi har gul lök. Gul lök behöver vi handla. Behöver du? Vad fan? Förlåt! Stäng i kylskåpet. Ja. Det var väldigt smutsigt. Tänkte jag att det var rent den tänkte jag. Men jag ändå står. Så är det små... Vad säger jag? Jag vill säga små potatisar. Små tomater menar jag. Små babypilomor och tomater. Jaha. Ja, de här har börjat bli dåliga. Ska jag köpa nya eller? Ja, kolla, ser du? Ja. Syns det? Ja, du bara ser det. Det är som en liten morot eller sånt. Ja, du behöver köpa, så de är... Nu kommer nästa grej som jag också inte gillar att kolla på. Samma lök, fast tvärtom. Röd lök. Du har bara en. Då behöver vi köpa en annan. Det är liksom som en tips typ. Jag ligger på benet. Ja, just det. gurka. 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 ja, du har ju en hel oanvänd gurka här. Så det behövs väl inte då. Liten isbergsallad. Jag kanske inte har det då. Förlåt, jag svärde ett tag. Förlåt. Ja, du behöver nog en. För att den här börjar bli dålig. Ja. Det gör det, eller? Ja. Så hoppar vi upp till andra sidan. Så ja. Andra sidan! Nej, utan... andra sidan! Du borde bli imitatör. Nästa rad blir egentligen, förlåt. Inga sidan. Alla sidan är ni klara. Level. Fötta och spara. Sara! Just det, alltså se vad. Andra sidan, andra raden. Läs upp. Shark och, vad är shark? Ska vi köpa haj? Nej. Ska vi köpa haj? Vad står det? Skärk, så fel. Skärk. Åh nej. Vad fan? Förlåt, du sa det där. Det är min form som gick sönder. Har den varit där uppe? Ja. Då kanske man inte ska ha formen där uppe. Okej. Okay. Gå inte nu. Andra sidan, är ni klara? Schmack. Du bara shark och den bara... Vad händer? Jag får köpa en ny form, eller form, jag menar... Ja. Ja, vad heter det? Tårthållare? Nej, ser man. Det var en sån tårthållare, va? Ja, man har tårta på ungefär. Gud, vilken tur att du inte stod här. Ursäkta, det här, vad hände? Det blev lite action i... Actionfilm! Action här.
Jag får säga till mamma om det sen. Jag måste köpa en ny idéa. Tårt, form eller... Ja, du, fat. Sen vet din mamma om att Tindra ska sova. Ja, vet hon. Ja. Jag har också en mixer här. Jag kan inte den kanske. Inte den. Jag har varit på det borta. Jag är här. Jag ska bara visa. Här är den. Faktiskt. Det är min nya smådermixer. Eller vita heter den. Shark är ju det andra. Shark vill jag inte ha. Hur går det, Sara? Ja, du, det var många. Är du barfota nu så ta på dig kopplarna. Det blev väldigt mycket småsplitter. Kan du ha de här tofflorna inomhus eller? Ja, det kan jag. För det blev lite farligt. Det blev krasch här. Ja, och det var inte så att det gick i tre delar. Vi pratade om 10 dosen. Tosen? 10 dosen. Det är en sak när jag talar om vloggen här nu. Kolla här. Du måste dammsuga här ordentligt. För tiden sen. Sara. Ja, den här matlistan kommer nog ta lite längre tid. Frågan är om inte du ska pausa, för jag tänkte man måste ju dammsuga det här. Så att du inte får i några småsplitter i foten. Det väljer ju du själv, jag bara säger bara att det kommer ta tid. Och det måste dammsugas. Och det är dammsuga hela lägenheten vi pratar om. Vad händer i ditt vackra lilla huvud? Va? Du blev tyst. Så här gör vi, att om Sara tar fram dammsugaren nu, så gör det inte jag och låter. Okej, okay. Ja. Så. Du gör det på en gång så slipper jag det sen. Ja, precis. Gör det på en gång. Vi gör det på en gång. Så kan vi köra den här sen igen. Ja, den här höll jag ändå snart på den här. Vi bara passar att vi ska ha chipsen bara. Här är den här. Det är Santa Maria Spice Mix for Mild Spice Mix for Taco Original Tex-Mex Tonight. Tar vi och slänger det här. Oj. Jaha, tror du satt i halsen. För mycket action nu. Inte satt i halsen. Jag Ica tortilla chips. Ostsmak. Läckert spröda majschips. Faktiskt, det är till idag. Jag får på mig tofflor inomhus nu. Ja. Det var lite farligt om du inte har tofflorna på dig, kan du säga. Kolla här, vet du.
Är det ännu mer eller? Ja, Jag hörde ju i vloggen bara. Du kommer höra det sen i vloggen. Min mamma bara, jag hör en crush och såhär, crushet. Anna-Karin är ändå inte tillbaka med bilen än, så ingen panik. Och jag sa att hon tar fram dammsugaren nu, så slipper jag göra det sen. Ja. Kolla. Ser du? Den här borta, hos mig. Ta fram dammsugaren då. Ta bort de stora delarna. Först. Just ja. Men så jag tittar om det i alla fall. Om isärslistan. Det går låta här nu. Det var ju för att dansa här alltså. Nu kommer dammsugaren. Oh la la la, oh la la. Det var färdigt förra. Ja, så är det. Ja. Vilket? Hallå? Hej. Men hon måste... Farah! Sara! Får hon skynda sig nu? Sara? Det ramlade ett tårtglas. Från kylskåpet. Det ligger tårtfat och sånt på kylskåpet. Så jag stängde kylskåpet och puff! Du hade tur. Ja, och Victoria. Fortsätt nu. Jag hade tur. Jag har den i huvudet. Åh, la la. Vi ska aldrig gå, vi
Där Sara. Där är hon. Sara skapar musik. Bra träning där. Gud vad farligt Sara. Han bara, oho, det här. Hej jag. Och Sara. Vi kan se också. Snygg dans den här. Är det avans på dans? Sara. Sofia för väg och la. Vi städar här. Ja, det blir lite städ. Oj. Ha ha ha. Jag har ett förslag. Det är när vi är och handlar, kanske vi kan även ha robotdammsugaren igång. Funkar det eller? För det var 100 på att allt är borta. Det ska ju vara borta. Men så, vi kan inte ha det på eller? Idag är inte vi söta idag egentligen men... Nej, det är ju inte det. Men det blev ju det. Det blev en städdag ändå. Men det är upp till dig. Så här att min robot också är klart av att jag såg jag är borta. Det vi snackar om fjun då. Små fjun. Vadå? Av om det skulle vara glassplitter. Jag vill inte ha glassplitter i sovrummet, eller? Nej.
Det var ju här ute. Det är sovrummet fanns. Här fanns. Men inte i sovrummet. Jag tänkte. Nu kör vi. Kolla under kylskåpet har det hamnat. Crap. Kan vi först kan vi fokusera på det hur jag nu egentligen. Vad sa du? Ja, det, kolla. Jag tror mig, jag vill fokusera på det vi ska göra egentligen. Men om jag släpper det här så är det ju farligt. Ifall du skulle få det i foten. Jag har tofflor på mig. Ja, det gör jag. Jag kör väl en ny sån då. Sen gör jag en massans. Jag måste vara färdig när hon kommer. Ska vi fokusera? Snart. Ska vi. Ursäkta, den här loggen blir ganska lång nu. Ja, det. Men det blev oförväntad action. Actionfilm. Ja, precis. Det blir ljusbont här. Nu tillbaka till husmor då. Från skateboard till husmor. Hon är egentligen inköpslistan. Dessa gången, jag sa shark förra gången. Men nu känns det så rätt. Och det är ju inte shark dock, utan det var shark. Shark, va? Shark. Nu är det skärk och kött och fisk. 200 gram falukorv. 200 gram falukorv. Brukar du ha det i frysen eller i kylen? Frysen. Oj, jag kom på nu att jag måste köpa mer bär nu. Bär menar jag. 200 gram sa du? Ja. Jag vet inte hur många gram det här är, men det ser ut. Vi kan annars köpa en ny. Ja, gör det då. Gör då. Jag ser in i affären. Ja, men gör det då. Det är drygt. Så. Vi talar skinka och korv. Du kommer till just skinka, gud. Och vad de här. Sen skinka, 6 skivor. Där är den. Visar den. Där är min tårt, så jag. Tårtefat. Så gick sönder. Jo. Michaela, om du ser det här. Förlåt så här. Michaela, om du ser detta så får du köpa en ny sån här till mig. Eller den som la tårtfaten här uppe. Det var jag och Michaela, jag och min mamma gjort det. Men nu måste vi återgå till det vi håller på med just nu. Det skinka 6 skivor, deli avdelning. Är det skinka eller? Ja. Ja, du kan köpa det. Du kan. Jag har inte så mycket kvar. Men tror köper vi. Hugga tjocka. Jag skojar. Så har vi en sanning kvar vid skinka. För det här står ju samma sak här igen. Fast tvärtom. Skinka igen fast tvärtom. Ja. Fast rökt skinka. Aha. Skivad. Nej. Jag har det eller? Alltså det här är väl inte rökt skinka. Nej, det är hon avdelningen. Deli. Ja, men då behöver vi köpa det. Deli. Burk eller burk fiskbullar med sås. Fast jag vill inte ha det. Jag brukar göra dillsås. Brukar inte det vara i konserv? Eller? Jo, det är det. Jo, men det har du. En har du. Hur många ska du ha? En i dillsås och en i hummersås har du. Det står att jag ska ha en burk.
men då har du det redan. Mm. Då är det samma sak igen med kebab. Fast här gången är det tvärtom. Jag har kebab kött. Mm. Det vet jag att jag har. Kom på nu. Du har kebab. Ja. Det är vegetariskt. Jag älskar det. Gör du det? Ja. Mm. Jag har faktiskt aldrig testat det. Jag har gjort det, jag har pizza kvar. Mm, cool. Någonstans. Det här ska jag också köpa. Jag har aldrig sett det. Jättebra tips. Jag är ju vegetarian. Så det där var jättebra tips. Det var glass. Det fanns. Och så är det glass? Nej, det står inte, jag sa bara det. Du sa bara glass. Bröd, kanel, bröd, knäcke och bageri. Ja. Du kan ge knäcke här först. Du har ju massa bröd. Jag kan kanelknäcke. Där. Brukar inte finnas i frysen, nej. Det har du. Det som kom förut, polarpärlan, funktion. Ja, det hade du, massor. Och så nu kommer mejeri och ägg. Och det är blå mjölk som är först. Förpackningar, men när går de ut? Vad är det som låter? Jaha, det är tv. Den går ut 3 september, det är imorgon. Den här gick ut 26 augusti, så vi behöver köpa mjölk. Och så häller jag lite. Det är svettigt under fötter. Det behöver du köpa. Behöver det? Ja. Det var slut. Hur många behöver du då? Ägg. Säg tack. Det står en. Lätt bara. För du brukar ju ha det i din smoothie, va? Ja. Då kanske man behöver köpa minst 2 stycken. Jag har redan satt på rest, det gjorde jag redan. Så det? Sen här har jag gjort redan. Ja. Vad sa du sen? Ägg. Du har 6 ägg. Ska vi se när det går ut. 8 september. Det är nästa vecka. Ja. Då kanske du behöver köpa ägg nästa vecka då. Fritt eller smör? Ska vi se. Ja, du har gott om smör. Jag sa inte det. Vad sa du? Flytande smör. Flytande smör. Det har du också. Nu kommer det som jag sa förut. Lätt smörgås margarin. Ja, det har du gott om. Rivenost. Rivenost har du lite. Vad tror du? Jag. Nu ser det inte vad de möts. Ja, vänta. Ska lägga tillbaka. Vänta! Jag gjorde rent här, det var väldigt smutsigt där. Egentligen behöver vi kanske göra rent kylskåpet lite bättre, men nu har jag bort det värsta. Ja, tillbehör och annat. Hushållspapper. Den här kan du nog slänga. Ja. Hej då, vännen. Hej då, vännen. Vi får slänga de här soporna också. Hushållspapper. I ställskåpet. Det har du. Toalettpapper. Det har du. Shampoo, Head and Shoulders, citrus. Duschtvål. Det har du. Fluxpension, apoteket hjärtat, Ica. Vad sa du? Apoteket hjärtat, vad sa du? Sen sa jag, fluxpension, apoteket hjärtat, Ica. Ja, det var lite.
Jag har ju i ställskåpet. Tandkräm, Pepsodent, Superflor. Det har du. Förlåt att säga det här i vloggen, men bindor, Always, Ultra Plus och Wings. Det har du. Och då kommer ut här därifrån nu. Då kommer Fun Light. Fun Light, är det där eller? Kylskåpet. Oj, det var många Fun Light. Jag vill köpa det. Nej. Men då så. Då så. Nu är det färdigt. Förlåt att vi är lång nu, men ändå. Eller hur? Det är lite action här, men annars. Pitt lite action, pitt lite, men annars har varit en rolig vlogg. förutom att min tårtfat åkte ner. Ja, det var tråkigt. Men annars så är det så hjärtat för er. Grunt för er nu, från mig och Sara. Jag ska få Sara här kanske. Här är hon. Hejdå! Precis. Så sa Sara, vi ses! Vi ses! Och vi ses med dig i nästa vlogg. Puss puss! Bye och ses sommar!